Okej, då sitter vi här med Christian Lundin i besökssofforna på Delsjöns golfklubb. Christian, för de som inte redan vet vem du är, vem är du? Jag är golfbanearkitekt. Får ju nöjet att vara med och hjälpa er här då på Delsjö. Driver en firma som heter Regolf. Har utbildat golfbanearkitekt och har jobbat i den här branschen i 20-25 år nu. Ungefär. Sen ett par år tillbaka driver vi också Henrik Stensons designbyrå. Och gör lite jobb runt om i världen. Ja, spännande. Och nu har du ett uppdrag på Delsjön. Och då är vi som medlemmar på Delsjön är ju väldigt intresserade av att veta lite grann att när du tittar på sånt här uppdrag, får klart för dig vad det är som önskas utföras. Hur går dina tankar då? Ja, men den här processen började för ett gäng år sedan där vi tittade på en utvecklingsplan, en masterplan som man så gärna vill kalla det för en anläggning. Men det handlar om att utveckla den viktigaste delen i en golfbana, golfklubb, golfbanan. Så vi har ju tittat på allt, hur vill vi att medlemmen ska uppleva det, hur vill vi att gästen ska vara och vad är det för känsla man vill ha när man kommer till Delsjön. Utifrån det sen har vi då tagit fram en plan på hur banan ska se ut, hur bunkrarna ska se ut, hur banan ska skötas och så jobbar vi tillsammans med klubbchef och banchef och utvecklar det här. Så det här är en del, ett led i det arbetet. Det här projektet går ju under uttrycket bunkerprojektet på Delsjön. Hur kom det sig att man landade just i att bunkrarna blev den stora delen i detta projektet? När man tittar på medlemmars åsikter, gästers åsikter och golfares åsikter generellt så brukar bunkrarna bli det här man klagar på mest i en bana. Och det är väl lite på att griner kan man lägga resurser om man har byggt upp dem rätt och jobba hårt med dem. Men bunkrar är en yta som oftast blir förstörd snabbt. Sanden har en livslängd som man inte hinner byta ut och de blir använda ofta. Det är bra för då betyder det att golfarna de ligger rätt. Så att bunkrar slits ut och har en livslängd som är mycket kortare än andra så... Därför blir bunkrarna det man behöver byta ut. Sen finns det ju en annan effekt av det att bunkrar ger en stor del av upplevelsen. Vi kan rama in det estetiskt, skapa en röd tråd i anläggningen. Jag brukar prata om att bunkrarna är plastkirurgin på en golfbana. Det är där vi lägger sminket liksom. Så att vi kan få en bana till att bli vackrare genom att förändra bunkerlucken. Och vi ser också de senaste 5-6 åren i Sverige, kanske 10, så långt bak som 10 år, att bunkrarna har man fått mer fokus på att de behöver inte se likadana ut på alla golfklubbar. Det är det som förändrar. Tittar man på hårf, hur deras ser ut, lite större, lite böljande former. Man har hills med lite gräslänt ner. Det finns en ganska stor variation på bunkerluck numera runt om i Sverige, vilket jag tycker är roligt som arkitekt. Mm. För du nämner här att bunkrar har en viss livslängd, men det är inte bara så att vi byter sanden nu i bunkrarna, utan vi har ju rätt stora förändringar, både placeringar och storlekar. Vad var det du såg i våra gamla bunkrar som du kände att det här finns utrymme för förbättring? Ja, men det här med, när jag säger en livslängd så är det ju så som man byggde bunkrar förr i tiden så grävde man ett hål i marken och egentligen la sand i det. Lite elakt, lite förenklat men typ så. Sen har ju då bunkerutvecklingen gått framåt och speciellt då med hjälp av er medlem här, Martin Sternberg, har ju gjort det fantastiskt med en unik lösning med sin bunkerbotten. Som då har lett det här att man utvecklar golfbanor och bunkrar på ett helt annat sätt. Så sättet vi bygger, sättet vi kan sköta dem och se till att det blir en bra, perfekt yta att spela från. Då kan ett hinder bli en rolig upplevelse och hamna ju också att ta sig därifrån. Mm. Så det har en stor del i det. Vi har lärt oss bygga på ett bättre sätt. Vi kan se till att vi håller en mer homogen kvalitet rätt igenom när man hamnar i en bunker. Så man får inte en plugga där och en meter från så ligger man helt perfekt. Det är liksom, det är borta nu med det här sättet vi bygger bunkrar. Du pratar om den här Martin-produkten som är, man lägger i bottnar. Liner vet jag att det kallar det på något sätt här. Va? Vad åstadkommer den? Vad är det som är så bra med den? Varför duger det inte längre med att bara gräva ett hål? Ja, men i grund och botten så handlar det om att separera materialet vi har under med det vi lägger i som sand och spelar från. Och det har ju en aspekt är ju att ligger vi på en linksbana, då behöver vi kanske inte ha en separator, för då är det sand rätt igenom. Och det är ju perfekt. Då har vi sand rätt igenom, vi vet vad som kommer hända. Är vi i Göteborg så har vi oftast inte sand under. Det är lera. Det är oftast ganska dålig lera. Ja. Och sen lite sten och lite, och det kommer ju upp med våra kalla vintrar och med frosten.
Och så jobbade sig upp igenom sanden då och begränsa livslängden på bunkrarna. Så med den här bunkerbotten så säkerställer vi formen, alltså vad är kanterna, vad är djupet, och så säkerställer vi att vi inte får material i. Dessutom då har ju Martin kommit på en väldigt smart lösning med den här capillary concrete som den heter, att man håller en viss fukt i sanden ovanför, i bunkersanden så att säga, vilket gör att vi får en perfekt yta att spela från. Men om man har sån här betong i botten, blir det inte bara pooler av grinerna då när det, eller av bunkrarna då när det regnar mycket? Man kan lätt tänka så när man ser en asfaltsparkering eller någonting, men det här är ju en öppen betong som då andas och har kapillär plats, så att den håller både fukt och sen släpper när det blir för mycket. Fungerar väldigt liknande en grin egentligen. Jag brukar, när vi bygger griner så bygger man med ett kapillärbrytande skikt och sen bygger man med växtbädd ovanpå 30 cm. Och det är för att man ska ha en hängande vattenbord, kallar vi det, eller den tekniska termen. Och det enklaste att förklara det är egentligen att ta en tvättsvamp, doppa ner det i en hink vatten och så håller du upp den liggande, då är den blöt, då håller den vatten hela tiden. Tiltar du den på sidan så börjar det rinna ur vatten i botten på den. Och det är kapillärt, det släpper ut vatten. Och då blir det lite torrt i toppen, och det är så vi vill ha en grin. Vi vill hålla det lite torrt i toppen, men vi vill att rötterna jobbar sig ner för att hitta vatten. Och det är precis så vi jobbar med en bunkersand då. Vi vill ha det lite blött i botten, men vi vill ha det torrt i de översta, så att du får den här lilla ytan där bollen kan sätta ner sig. Men när vi slår igenom så ska vi ha en ganska rejäl botten. Om du kommer in på spelbarheten här nu då. Om du jämför att som en amatörgolfare, en medelgolfare, hamnar i en bunker, vilket man ju gör ibland. Ja, händer. Då påstår du att med de gamla bunkrarna som vi hade de tidigare, med den föråldrade, uppmixade sanden, får vi lättare att ta oss ur bunkrarna nu, eller är det fortfarande så att vi behöver träna bunkerslag på mintrarna eller på vårdarna? Jag tror att vi ska fortsätta träna bunkerslag. Jag föreslår det, jag rekommenderar det. Men det blir ett, du kommer kunna slå samma typ av slag. Problemet har varit innan att en boll har blivit pluggad och på nästa ställe ligger en stenhårt. Och det spelar ingen roll vad barnkillarna har gjort, för bunkrarna har varit sådana i botten. Så att det är liksom, nu får vi ett mer homogent underlag, så vi vet. Så lär man sig slå ett bunkerslag ur en delsjöbunker, så kan man slå samma slag överallt. Sen har vi ju försökt nu när vi har flyttat lite placeringar på dem, lagt dem lite mer strategiskt, lite mer så att man, några är lite djupare, några är lite flackare, för att man ska kunna välja risk. Vi brukar prata en riskvärde. En bunker kanske har 0,1-0,2 straffvärde i slag, medan en annan är, det är ett slag du ska bli bestraffad. Då måste du välja att spela ut sidled. Och det handlar om hur vi vill en golfare ska gasa och bromsa när de spelar sin runda. Det är så vi skapar ett spelvärde och en rolig upplevelse. Så är det. Du, det är lite spännande att du förutsätter att golfare vet vart man slår sin boll. Det hamnar ju där förra. Vi hamnar där. Det är ju ändå så att du har en tanke uppenbarligen med placeringar och design av bunkrarna. Om vi tar ett sånt företeelse som man ser på proffsgolfen ibland, så är det ju så att man hör kommentatorerna säga att här föredrar han faktiskt att hamna i bunkern, för därifrån har han en mycket större kontroll över sitt slag än en meter till höger där han ligger i ruff. Kan vi förvänta oss samma upplevelse som amatörgolfare med de här nya bunkerna och den bunkerkonstruktionen, att bunkrar, visst, de är per definition ett hinder, men med de här nya bunkrarna och den kvaliteten som är på sand och annat där, så skulle vi kunna lära oss att bli duktigare från bunkrarna än från, kan man som amatörgolfare relatera till det? Alltså, ja, det är klart att om man vet att den här typen av slag är det jag kan slå och då kan jag hantera det, så absolut kan man relatera till det ur det perspektivet. Sen är det ju så att när de säger det på TV, då är det ju att man har en ruff där du förlorar. Om du lägger ner din golfbag, så är den borta, så tjock är ruffen. Eller skorna försvinner i den. Det är liksom, den ruffen ska vi förhoppningsvis inte ha på delsjön, för då tror jag det blir lite för tuff upplevelse. Men att man kan lära sig slå slaget och veta, så här reagerar den, om jag slår och svingar klubban så här så händer det här med bollen. Det ska man behöva kunna veta, att det är förutsättningen på alla våra bunkrar. Vi ska inte fördjupa oss mycket mer i det, jag har fantastiska svar och jag förstår mycket bättre själv. Men vi skulle vilja prata lite grann om ett specifikt hål där vi ser en väldigt stor förändring. 18 här på delsjön. Ja. Hur har dina tankar gått där? För där har ju verkligen hänt mycket. Ja, alltså 18 har ju varit, vi har ju diskuterat det mycket. Och vi har ju diskuterat hur mycket ska vi förändra spelupplevelsen. Hur mycket ska vi förändra strategin. Ska vi
om vi bygger om för mycket, tar vi bort Delsjöandan, tar vi bort Delsjökänslan. Så det har varit mycket diskussioner kring det. För mig handlar all barnutveckling, all barn, alla förändringar vi gör om att vi måste skapa spellinjer, vi måste skapa intressen, vi måste tvinga golfarna att göra val. Dessutom ska vi se till att en boogiegolfare alltid kan ta sig till greenen utan att flyga över några hinder. Mm. Det är en viktig aspekt i min filosofi för hur man ritar en golfbana. Och på 18 då, där har vi haft från början hinder på från 10, så har vi haft hinder höger, hinder vänster. Alltså vi tajtar till det smalt. Sen efter det så har vi haft hinder höger, hinder vänster och sen hinder framför greenen och så tvärställt och så. Det har varit väldigt straffande. I min värld så är det den sämsta typen av banstrategi, filosofi, där man bara ska straffa slag. Det vi nu har försökt göra är att vi sätter en bunker på högersidan från tee som då ska guida golfaren lite åt vänster, visa var man ska hamna. Den är egentligen så långt bort placerad så den sätter bara de absolut längst slående i spel. Möjligtvis att en boogiegolfare, en dubbelboogiegolfare som inte kommer iväg från tee får den i spel på andra slaget då, men min rekommendation är alltid att undvika den, för den kommer kosta dig ett slag om du hamnar i den. Sen har vi då tagit bort de här bunkrarna i andra landningsområdet och lagt in en liten mitt i fairway. Och det är alltid den här, ja, men du har lagt en bunker mitt i fairway, det är där vi ska hamna. Bunkern finns där när du ska påbörja ditt slag. Den byggs inte när bollen är i luften, utan den finns där. Och då får du välja kort, höger, vänster eller förbi. Och det beror ju på vad du har gjort med ditt utslag. Förhoppningsvis ligger den så pass bra placerad så att man får göra ett aktivt val. Är man boogiegolfare så spelar man kort om första bunkern. Man spelar över sig över vägen kort om andra. Tar sig förbi den och så står man med ett 20-60 meters slag in till greenen. Och då tycker jag man ska hålla sig så långt vänster som möjligt, för då får man en bättre vinkel in till den greenen. Mm. Där har vi tagit bort bunkern bakom, fått en liten svacka. Vi har bunkarna framför som täcker in det. Skapar lite mer yta att ta sig in. Så att allt. När man summerar så har vi gjort det så mycket mer spelbart att man faktiskt har alternativen. Men sätter man hindren i spel och hamnar i dem, ja, då sätter man sig i lite problem. Men vi har ju tagit bort bunkrar och tagit bort de här flacka bunkrarna. Vi har tagit bort det långa greenbunkerslaget som jag tror man kunde ha 30-40 meters bunkerslag där. Nu är man ju nära greenen och kan slå och lyfta upp den. Så liksom det, min känsla är att vi har skapat ett mer spelbart golfhål. Mm. Och visuellt mer attraktivt. Ja. Ja, men det är ju spännande att få en förklaring på ett specifikt år där vi ser stora förändringar. Sen vet jag att det finns många ställen på golfbanan som är bunkermässigt både redesignade och greenområden som blivit så mycket bättre. Vi kommer att ha tid att återkomma till det. Jag skulle avsluta med att ställa en fråga, Christian, som du säkert har ett bra svar på när du tittar på det sjön utifrån ett barnarkitekts öga. Nu har vi gjort ett bunkerprojekt. Vi är mitt i ett bunkerprojekt som kommer att vara fantastiskt till våren. Men när du tittar på det sjön som helhet, ser du någonting som du skulle kunna tänka dig i en... Har du några tankar om att det finns roliga saker att göra? Något specifikt svagt hål eller någonting som du tänker att det där är mitt nästa projekt, det där är klubbens nästa projekt? Alltså, vi har ju en plan och en idé. Och jag kan ju se... sätta mig här med en mick framför mig och jag ser Kevin och Fredrik. nej, säg det inte. Nej då. Nej, men alltså ni har en fantastiskt bra bana. Ni har en fantastisk markområde. Jag tror att det man ska jobba med långsiktigt är att hålla kvaliteten, öka kvaliteten, se till att man får av vattnet av grinerna, att man leder vattnet på rätt sätt. För det finns vissa kullar, vissa som gör det svårt för barnkillarna att sköta banan. För mig handlar det mer om att ni ska använda landskapen ni sitter i och få banan att passa in i det och utvecklas tillsammans med det. Det är en magisk liten plats som kan bli fantastiskt bra genom åren. Och är redan bra. Stort tack! Strålande, Christian. Tack så mycket. Spännande att höra vad proffsen pratar om. Vi återkommer snart med mer information om projektet om och med Delsjöns golfklubb. Tack för det.